Clear, runners. Let them start. Riders ready. Watch the gate. Crash med två åkare inblandade. Det är Lukas Jonsson som ligger först nu i alla fall. Han är full utav Martin Ford. Det var högt upp i kameran. Och han som drog längsta stråter var Gustav Ejman från Knivsta. Och Lukas Jonsson på den andra plats. Marielle på första sidan som en kulit och fjärde platsen. Så, det var en åkare som är kvar.